poängräddare senast mot HV71. Då är vi igång. Varmt välkomna återigen till Monitor ERP Arena i Gävle där tabell 3 i rött Brynäs tar emot sjunde placerade Leksand. Perski med avslutet och här är nya farligheter och pucken är lös 1-0 Leksand. Schneider här. Kommer inte åt pucken. Radova finns spelbar på backplats. Här kommer ett avslut här och det är 2-0 till Leksand. Det är 2-0 till Leksand efter en riktigt stark individuell prestation från McDougall. Brynäs går bort sig. Det har ju varit mycket aktivitet i den här delen av isen och här attackerar Nylund! Och då kommer mycket Brynäs nu, kanske inte helt oväntat. Spel på små ytor. Och läget kommer här, det blir passning! Och det är 2-2! Nu Vilenga för andra gången här idag. Och där kommer målet! Savine Vilenga kliver fram. Från Noemi Neubauerova. Och där kommer målet! Det satt rejält långt inne, men det kommer två straffmål i en och samma omgång. Och då är det fördel Brynäs här då. Kan avgörandet komma här då? Det är Nylund mot Jonsson. Och bonuspoängen till Brynäs. Till tonerna av gamla hedliga Status Quo som får Brynäs fira efter hemma, inför hemmapubliken. Det satt väldigt långt inne. 3-2 i alla fall.